Jaha, då var det jag igen, men nu var jag utan tomtemast. Det trodde inte var jag, va? Men det var det. Nu kommer jag med ett av de bästa julklapptips som överhuvudtaget finns. Jag är nästan 100 på, om inte det här årets julklappomröstningen varit innan, så hade det här blivit årets julklapp. Södras sittplatsbiljetter släpps den 16 december. Det kommer att bli otrolig kö. Så var beredda. Stå beredda och kunna köpa biljetter till hela familjen. Det är ju, finns ju inte mycket som är bättre. Det är överstyrt med sittplatsbiljetter och kunna slippa stå i kö och alltihopa det här. Det var videobloggan. Anders Ros heter jag, för de som inte vet det. Och de som visste det innan, du vet det igen. Fossa i södra.